här på Café Opera för invigningen av uteserveringen. Och häng på in så känner vi på stämningen. Ikväll är det tema karneval. Ja, det kan man säga. Rio de Janeiro, Brasilien. Härligt, va? Ja, men härligt. Ja. Men vad tror du om kvällarna? Jag tror att det kommer bli som temat. Väldigt färgstark. En skön blandning av människor. Hej Naim, hur är det ikväll? Det är underbart, det är bra. Hur har du tänkt ikväll när du kom hit med kläder och sådär, med outfits? Jag kände att jag ska också passa på något sätt. Kanske inte så fullt så med konfetti, men lite färgglatt i alla fall. Hur är stämningen här ikväll då? Alltså den är väldigt bra, det här verkligen är förväntan. Det är bara torsdag, men alltså det här uppe. Vad ska du göra i sommar då? Alltså förhoppningsvis kommer jag kunna ta lite semester i sommar. Jag hoppas att jag kan göra lite så här weekendresor. Jag ska till Barcelona, jag ska till Spanien en gång till då. Har du något härligt minne från Café Opera? Säkert någon härlig ungdomsfylla. Säkert något härligt hångel, jag vet inte. Jag börjar känna sommar och jag är en sommarmänniska. Så... Ska du göra i sommar då? Jag ska turnera på sommar, spela. Jag släpper en ny singel snart. Det ska bli jävligt kul. Sen är jag med i ett ny underhållningsprogram på TV4. Shout out till alla. Café Opera, ta det lugnt. Vi ses här. Hej Åsa, vad snygg du är ikväll. Tack så mycket, tack. Hur har du tänkt ikväll med outfiten då? Har du tänkt att matcha karnevaltemat? Vet du vad, jag är så här, jag tänker inte så mycket. Jag bara slänger på mig någonting. Och sen är jag är så kär i mina guld 24 karats tatueringar som jag har från LA. Har du något roligt minne från Café Opera? Jag var här med Lennox Lewis, boxen. Alltså inte med så, men jag var här och jag känner han sen Miami. Så vi var här och festade, det var rätt roligt. Vad tycker du om temat här ikväll då? Kannibal. Ät inte de människor. Kannibal. Fest. Ja. Har ni något härligt minne från Café Opera då? Alltså det var riktigt sköna kvällar här liksom. Det var mycket fest. Jag har inte hängt så ofta, men när jag väl hänger här så blir det galet. Det var allt härifrån kvällen på Café Operas uteservering. Det har varit en fantastisk kväll. Ingen hemlis bre, vi är på Kändis TV. Det finns på Facebook, tryck en like. Ni finns på YouTube, det är riktig hype. Respekt på Behrang Miri. Ha det kul.